Jörgen, var den första som kommer till tanken att deras när vi hör att veta. Kanske någon stereotypier att de spiser bara fisk. Den viktigaste informationen om Norge är att det är ett flerkulturellt samfund som har utvecklat systemer och lover som stöttar alla lika. Detta landet är en av ledarna för framtiden. Det och kännespråket kan väsentligt hjälpa dig från en professionell vinkel och bidra till vidareutveckling och förbättring. Za sve one koje imaju želju da se profesionalno pronađu i ostvare u jednoj modernoj, uspešnoj i egzotičnoj zemlji kao što je Norveška, neophodno je da savladaju njihov jezik. Naši kursevi vam to omogućavaju. Koristimo interaktivne metode nastave sa akcentom na konverzaciji i sticanju funkcionalnog i aktivnog znanja norveškog jezika. Nastava će se odvijati kombinovano, online i u prostorijama našeg centra u trajanju 4 mjeseca. Vidimo se!